Låt oss göra stekt fläsk som kallas chicharrones i Sydamerika med spansk sallad och varmt kaffe. Vi kommer att använda 1 kilo fläskskuldra. Låt oss koka vatten i en kastrull. Vi måste koka fläskkött. Fördjupa fläskkött ju tidigare vatten börjar koka. Du kan spara lager för ytterligare måltid om du vill. Du kan också använda fläskfett. Medicin är bra för kroppen. Tillsätt salt. Låt det koka i en timme. Ta sedan bort fläskkött för nästa process. Om du vill kan du äta det som det är, åtföljt av spansk sallad. Det mest populära är stekt, så låt oss göra det med långsam låga men använd inte olja. Låt kött laga med sitt eget fett. Så låt oss göra den spanska sallad. Det är vad vi behöver, en lök, tomat, 2 citroner och jalapenos. Klipp allt där halvor utom jalapenos. Skär sedan lök och tomat i tunna skivor och jalapenos i mycket små bitar. Hitta en skål och kasta allt inuti och pressa citron och tillsätt salt och peppar. Blanda sedan allt. Så har du en läcker spansk sallad, nästan redo att äta. Du kan äta det med sötpotatis eller potatis och yucca. Och så ser allt ut, och vi använder inte en droppe olja, vi äter sunt idag. Jag skriver böcker för hobby. Den här boken är fiktiv och mycket historisk. Har du läst Vänster bakom? Den här boken kan vara intressant. Jag skrev också en bok till mitt lojala husdjur. Tack för att du besöker min sida.